Hej Saab Car Museum supporters och välkomna till Saab Bilmuseum. Jag heter Rickard Frick och är ordförande i Saab Bilmuseums stödförening. Och jag är här på museet idag i Trollhättan ihop med Gunnar Johansson. Hej, jag heter ju som sagt Gunnar Johansson. Jag är sekreterare i stödföreningen och har jobbat på Saab sedan 72 fram till 2011. Bland annat med ansvar för konstruktion, karosspåbyggnad, och där ingick glas och limning av glas, och det är det här med limning av glas som vi ska prata om en stund här nu, tänkte vi. Ja, och då står vi här vid Saab 9000, den första serieproducerade. Och vad kan vi säga om limning av glas på när Saab 9000 kom? Det var för Saab då en ny teknik, men det var en teknik som började att användas i mitten på 80-talet. Tidigare satt man ju fast rutorna med gummilister. Men nu blev det alltså att man limmade glasen till karossen, och på den vägen så blev alltså glaset en del av karossstrukturen. Det ökade vridstyvheten på karossen högst betydligt. Man pratade då på 9000 här en gång i tiden, så pratar man om ungefär 30% ökad vridstyvhet, vilket är ju då positivt för köregenskaper. Karossen är stabil. Alla infästningspunkterna är stabila, inte vrider sig. Och det är positivt för gnissel och skrammel. Så det var en av orsakerna till att man ville gå mot limning här nu då. Sen fanns det andra vinster med detta med limning. De traditionella gummilisterna, de har ganska stora utstick. Med hjälp av limning så kan man använda betydligt slankare och smäckrare dekorer. Det ger ett snyggare, smäckrare utseende. Mer flush, sa man. Och sen att det inte då blev lika stora utstick utan en slätare form här, det var ju naturligtvis en fördel ur aerodynamiksynpunkt. Bättre luftmotstånd. Sen fanns det ytterligare en aspekt, och det var en säkerhetsaspekt, var det i alla fall vindrutan beträffande. Vid krock så i och med rutan är limmad, så om det är riktigt gjort, då är det mindre risk att rutan far ur bilen, och därmed är det mindre risk att passagerarna kastas ur om de skulle vara obältade, vill säga. Men det ställer ju naturligtvis krav på att limningen är bra gjord, och det finns faktiskt och fanns lagkrav på hur mycket som fick lossna utav rutans omkrets i en krock. Så att det där med limning och processen för det var ju faktiskt en väldigt viktig funktion, även om man kanske inte inser det vid första påseendet. Ja. Och fanns det några utmaningar då när man skulle införa detta i produktionen? Ja, det var det. Det här limmet som används, det var ett enkomponents polyuretanlim, och det härdade med hjälp av omgivnings luftfuktighet. Och i och med att Saab ligger jämfört med andra producenter långt norrut, så på vintern när det är torrt ute, vilket är ibland, och återuppvärmd luft i lokalen, så blir limprocessen ganska långsam i vissa perioder. Det var svårt. Det kunde ställa till med olika problem, men innan vi går på det så kan vi också säga det att för att man skulle kunna limma bra, kom vi ihåg lagkravet, så gällde det ju att de här flänsarna var rena. Och då hade vi infört en antikorrosionsbehandling med ett sorts vax som sprayades på och inne i karossen.
Men det ville ryka upp så att det kunde hamna på de här flänsarna. Och det var då en negativ sak som måste tas om hand. Och man hade ju naturligtvis då tvätt utav flänsar. Man hade även tvätt utav själva glaset för att limningen skulle bli fullgod då. Men det var ett besvärligt ärende. Och man kan säga då det att sent på sommaren 1985 då en kväll vid 6-tiden då gick jag längs produktionslinan och tittade på bilarna som skulle limmas. Och då såg jag då att det var ganska mycket överrök på ett antal av de här bilarna. Det var rejält mycket. Så det kunde det inte vara. Även om jag visste att man skulle börja och försöka tvätta av dem. Så kunde jag inte ha det. Så att jag gick till ändan utav linan för att försöka få tag i någon person som kunde hjälpa till och att jag kunde prata med någon om det här problemet. Fast en timme var lite sen då. Det var inte så mycket folk så där dags. Jag såg en dörr som var öppen, gick dit. Det var ljus där inne och jag hörde röster där inne. Så där kan man nog få hjälp. Och när jag närmade mig då så hörde jag att det var 2 av absolut seniora medlemmarna i företagsledningen i Trollhättan som satt där inne och pratade i en mycket engagerad diskussion om hur man skulle reducera monteringstider, korta monteringstider, snabba upp produktionsprocessen, förenkla produktionsprocessen för att den vägen få upp volymerna. Och att då gå in där och säga att man ville ha mer omfattande maskering utav flänsar och därmed en tidsödande operation, och sen dessutom så måste man ju ta bort den där maskeringen, också en tidsödande operation. Det var ju liksom inte bästa läget att komma med sådana förslag då. Men det var ju bara att andas djupt och gå in och framföra vad det var frågan om. Det var väl kanske inte precis applåder när jag började att prata om det här, men att problematiken förstod man ju efter en liten diskussion, så att den här maskeringen den infördes ju och den vägen så det var besvärligt, men det gick att hantera den biten. Sen sa vi det här med härdtider, att det var ett bekymmer. Och man kan ju säga det att man var medveten om de här härdtidsproblemen under första byggåret modell 85 och under förserien. Men det framstod inte som ett jätteallvarligt problem på grund av att det var ganska låga byggvolymer då. Första året man byggde ju bara drygt 1000 bilar eller något sånt. Så att då kunde man hantera de här långa härdtiderna. Och bilarna tillbringade lång tid på monteringslinan ifrån det att rutorna gick in på sin station till dess att de gick av. Men sen modell 86, sommaren 85 man drog, då kom dels 9000 i insprutningsbilen som var en volymbil. Och man laddade på mycket mera med turbobilar. Och så skulle man in i USA. Så att produktionstakten, volymen, den gick ju upp radikalt. Och då började bekymren och hopa sig. En grej som man hade funnit under den förberedande, det första året, det var ju till exempel att man fick inte, om man öppnade bakluckan så gällde det att hålla det glaset på plats. Och så att inte den for ur läge.
eller till och med ramlade loss. Så att man införde både på bakrutan och även på vindrutan här, så införde man spännband. Man satte spännband som man krokade runt flänsarna i karossen här. Så gick spännbandet över till andra sidan. I spännbandet så satt det stora sugkoppar. Och så när man då sög fast, och när man spände banden så hölls rutan hyggligt väl på plats då. Men hade man inte gjort det här så kunde ju rutan åka ur läge. Den här var lika så besvärlig att få att ligga i rätt läge till det hade härdat. Men som sagt, man klarade sig under modell 85 med de åtgärder som man hade kommit på då, för produktion gick inte så fort. Men sen då modell 86 då började det att gå fort. Och då frågar man ju, vad kan vi göra då? Vi diskuterar mycket med våra leverantörer och till slut så sa en då att ni och alla andra i industrin, ni kör ju enkomponentlim, men det finns ju tvåkomponentlim också. Vill ni prova det? Vi har en labbutrustning här som vi kan låna ut. Den kan ni få installera i er produktion och prova. Ja, det ville vi. Produktionsledningen sa okej. Man var liksom införstådd med problematiken och angelägenhetsgraden. Och inte minst viktigt var det gänget på rutlimningsstationen som var engagerade i det här. De var positiva till att ge sig på det här experimentet. Det var väldigt värdefullt i och med att det blev en störning för dem. Här skulle en ny utrustning installeras och parallellt med och så vidare. Det skulle provas. I alla fall, vi får hit den här tvåkomponentutrustningen. Den installeras och en måndag så sätter vi igång och innan dess hade vi naturligtvis gjort labbprov och så för att kolla att det uppfyller ett antal krav. Men vi satte igång och provköra lite försiktigt, en bil till och flera bilar. Och efter ett par dagar så hade vi liksom sett att det går ju väldigt bra. Det här går ju jättebra. Rutorna sitter fast jättefort, god passning och inga bekymmer. Så att i slutet av den veckan så körde vi hela produktionen, om jag minns rätt, med tvåkomponentlim. Jättebra. Så gick vi hem för helgen och då hade kommunikationen med vår leverantör och oss missat lite. Så att vi hade inte förstått att vi måste köra utrustningen totalren och rengöra innan helgstoppet. Utan vi körde med ordinarie rutiner och så gick vi hem. Och över helgen så hade det som fanns kvar, det hade härdat och det med råge. Så att när man skulle köra igång på måndagen så var det bomstopp i röret. Det låter som att det inte blev så många bilar producerade den dagen. Det blev lite störningar och oreda där, ja. Så att det var ju bara att starta upp den ordinarie utrustningen igen och vi förstod varför inte konkurrenterna använde tvåkomponentlim utan den vägen. Vi hade ju under det här arbetet som har pågått, då hade vi naturligtvis varit hos konkurrenter och sett hur de körde i sin produktion och vi har försökt att lära oss på många sätt. Vi har pratat mycket med olika leverantörer. Ja. Så det gick inte. Vi måste hitta något annat. Och då kom vi fram mot jultid och då, som lök på laxen, förutom att det var hög produktionstakt, så blev det en jättekall vinter. Vintern 85-86, den var kallast i mannaminne. I januari-februari så kunde det vara minus 15, minus 20 grader i 3 veckor i ett sträck. Och det kan du tänka dig i de tillstånden att en återuppvärmd luft i en produktionslokal, den innehåller inte mycket fukt. Jag förstår att det blir problem. Ja.
Så att bilarna kom till slutet av linan och de var inte alls härdade. De här sugkopparna, de fick sitta kvar ute genom efterjusteringen. Man plockade av dem där för att sedan återbördas till ordinarie produktionsplats. Och det var fortfarande inte ordentligt härdat och tyvärr så fick en del bilar gå ut på gården och ja, en bil som stod ute i minus 15-20 grader, det skedde inte mycket där då. Så att för att vara uppriktig så tror jag man kan säga att vi var av och till ganska nära ett akut produktionsstopp. Men vi hankade oss fram då under den här perioden. Men vi kunde inte ha det så. Så att i början på februari 86 så åkte vi ner en måndag. En delegation på 4 man. Det var en man från inköp som också nog hade bakgrund från beredningen. Det var Gunnar Bratte. Peter Wikmark från Kemilab. Lennart Sandin från produktionsberedningen och så undertecknad ifrån konsumtion till våran leverantör till dess kontor och labb i Schweiz. Dit kommer vi. Ett jättefint kontor med stål och glas och vita väggar och blanka marmorgolv och där gick allvarliga män och kvinnor i vita rockar och bar på papper och pärmar och funderade på svåra problem, kan man tro. Och vi kom dit och framförde våra problem och satte igång där och diskuterade i konferensrummet med olika människor och alla möjliga idéer vreds och vändes på, men ingen riktig lösning kom fram. Och det var inte bra. Vårt uppdrag det var ju åk dit, kom hem med något. Fram på torsdag förmiddag i alla fall, då sa en av dessa allvarliga män i vit rock, lite försynt: hur vore det med att prova med vattenpasta? Vattenpasta, vad är det? Jo, det är en silikongel, en pasta med silikon som bärare och som innehåller väldigt mycket fukt. Jag tror de sa 90-95%. Och lägger man den här pastan fritt så släpper den ifrån sig sin fukt. Nu har ni ju ett utrymme här mellan glaset och karossen här som är täckt med en list. Så att det blir ju liksom ett litet slutet utrymme där, så att om ni lägger en sträng med vattenpasta bredvid ordinarie limsträngen så kommer ju pastan avge fukt och en del av det där kommer ju säkert limmet i alla fall att ta åt sig, så det borde accelerera härdningen. Ja, låter ju logiskt. Hur kan vi prova det? Ja, det är jätteenkelt. Vi kan göra ett prov i eftermiddag här efter lunch, så kan vi dra igång ett prov. Vi tar en glasskiva och så lägger vi på den en limsträng. Då har vi en annan glasskiva, lägger vi en limsträng och en sträng med vattenpasta. Och sen så lägger vi dem i skåp och så får de stå med kontrollerad fukt och temperatur under eftermiddagen här. Och sen fram ikväll när det är dags att så att säga sluta för dagen, då går vi och kollar. Ja, så gjorde vi. Och det var helt uppenbart. Det limmet som hade haft vattenpasta bredvid sig, det hade härdat betydligt snabbare. Ja, det måste vi prova i vår produktion. Hur kan vi göra det? Ja, det är inga problem, sa vår leverantör. Det kan vi ordna. Vi har en produktionsfacilitet här, så att om ni vill ha det här så kom hit nu imorgon om ni skulle flyga hem imorgon. Så ska ni få, och vi kan också från den faciliteten levereras om det funkar, så att ni kan försörja produktion. Så vi går hem alla något lite lättare
och går dit på fredag förmiddag. Och jajamensan, vi får massor med plastkassar fulla med tuber med vattenpasta. Sådana här tuber som ni vet man köper lim på byggshoppen. Och vi fick så många kassar fulla med vattenpastatuber som vi kunde bära. Och det tog vi som handbagage. Vid den tiden var det möjligt att ta som handbagage. Det var väl inte tänkbart att det skulle vara möjligt idag, kan man tänka sig. Men så var det. Vi åker hem och vi provar i produktion och vi får först lite labbprov och sen så provar i produktion och vi fann det att det här hjälper. Det hjälper hjälpligt. Det var inte bra, men det hjälper hjälpligt. Och då var vi väl i slutet på februari, början på mars när vi kom in. Och då hade kylan börjat att släppa och det började att bli mildare och bättre väder. Så att vi tog oss igenom det här förfärliga vintern och sen när våren kom så då blev det ju mildare och fuktigare så att då gick det bättre. Men sen var ju då kravet att hitta någonting robust till nästa vinter. Och vi började med alla möjliga sorters utredningar och förslag och det blev ju så att man fick gå och rapportera av och till kvalitetsmöten och andra typer av ledningsmöten och så om vad gör ni och hur går det och vad är tidplanen. Tyvärr så var det liksom bara rapporten som kunde komma. Det var bara arbete pågår och tidplanen är att det ska vara infört till nästa vinter. Inte särskilt väldefinierad rapportering med andra ord. Men det var vi försökte allt men det fallerade. Till slut så hade vi bara ett alternativ kvar som inte var aptitligt alls hade vi tyckt och tyckte väl fortfarande inte då. Och det var helt enkelt att på insidan utav glaset under de här svarta linjerna att på ett par ställen på vår sida och det limma enkla konsoler, vi kallar dem för vikbläck. Enkla konsoler i tunn plåt som då liksom stack rakt ner vid monteringen och sen när rutan var lagd på plats då kunde man vika den här bläcket runt till exempel A-stolpen här och så kunde man dra en skruv genom vikbläcket och in i A-stolpen. Och på den vägen så kunde man hålla rutan. Men det var ju ingen aptitlig grej och ingen som man gjorde i en handvändning. Vi skulle implementera en ny limprocess hos underleverantören. Vi skulle ta fram prototyper och sen verktyg på de här plåtbläckerna. Vi skulle göra krockprov och se att vi inte ställde till något galet med det. Och vi skulle inte minst göra olika typer av produktionsprov för att se att det funkade i processen och att det inte blev passningsproblem och vad man kan tänka sig för rackartyg som kan uppträda. Men i alla fall, vi körde ett antal produktionsprov där under hösten och bestämde, vi kör in det här. Det var vårt enda hopp för vintern 86-87 då. Och en kulen tisdagsmorgon i november, mitten, då infördes glas med vikbläck. Och på torsdag i samma vecka, då kom första snön. Så att sen på nästa managementrapportering då kunde man säga att åtgärd införd enligt tidplan innan nästa vinter. Sen
arbetades med olika metoder för att förbättra process och procedur och och så vidare. Så att de här vikbläcken, de togs så småningom bort också. Och sen vad det gäller just bakrutan som då var trickig med att man måste hålla luckan stängd under produktionsprocessen så mycket det gick för att det inte skulle få det. På 9000 CS där införde vi en bakruta med en ny metod för dekorsystem som kallades inkapsling. Där man göt dekoren direkt på glaset. Och det var plastdekor. Och i den här plastdekoren så kunde man då även gjuta in styrtappar och infästningsskruvar. Så den vägen så skulle man kunna hålla rutan på plats. Så det var en bra metod, men det med inkapsling och sånt, det är ett ärende för en annan sån här liten diskussion som handlar om glas. Så att vi går inte djupare på den idag. Får vi det vid ett annat tillfälle. Ja. Tack så mycket. Tack.